Echoes started as it crossing. At komme tilbage og arbejde med Sofia har været en gave, fordi vi er kommet så tæt sammen. Vi har et väldigt bra samarbete. Det har varit jättekul att jobba med Sofia Elin. Hon är verkligen stencool tycker jag. Så här lugn, extremt avslappnad och välkomnande liksom. Och hon har varit väldigt så här fan Julia stå på dig, låt ingen köra med dig liksom. Och att, så att jag ska själv ta plats liksom. Hon är en väldigt varm människa och det var väldigt lätt att spela med henne för hon ger väldigt mycket. Utöver hon är helt rent mänskligt är ett riktigt, riktigt dejligt människa. Så också sådan en gave att stå för en sån närvaro. Som har och som Kim har inne bak deras karaktärer. Du behandlar mig som förr. Ja, men du är ju inte som du var förr. Att spela tillsammans med Kim är ju alla unga skådis, jag tror framförallt killars dröm liksom. Om han är där så skrattar man ju direkt liksom. Han är ju väldigt rolig och väldigt snäll. Jag syns man både ska gråta och grina och det hela när man ser något, ikke? Så därför så prövar jag att lägga allt in i det, ikke? Och det syns jag också att resten av kollegorna har gjort och hela filmholdet hela året har proppat sanser och känslor in i det. Och hvis det kommer ut, jamen så blir publikum underhållt, ikke? Så det är perfekt.